Välkomna till Wallenstams bokslutsfilm för 2017. Vi sitter nu i våran fastighet på Avenyn och i mitt rum på kontoret. Det är väldigt trevligt. Det har ju varit ett spännande år på många olika sätt. Det går fantastiskt bra för oss. Vi har också i vår omvärld märkt en viss turbulens på bostadsrättsmarknaden. Redan i somras så märkte vi att priserna började gå lite neråt och det skapades en osäkerhet på bostadsrättsmarknaden i form av att köparna blev lite mer reserverade. Detta har gjort att vi under hösten har konverterat en del av våra bostadsrättsprojekt till hyresrätt. Detta visar också hur Wallenstams affärsmodell fungerar. Och den fungerar ju väldigt väl. Då vi gör så att när vi bygger våra bostadsrätter i projektform så väntar vi med att sälja dem till i princip bostadsrättsprojektet nästan är klart. Och detta gör ju att vi förhandssäljer inga bostadsrätter på förhandsavtal. Utan det blir riktiga avtal i så fall i anslutning till inflyttningen. Och detta gör när det då blir en osäker marknad så kan vi enkelt ställa in och ställa om projektet till ett hyresrättsprojekt. Detta gör att den vinsten som då skulle kommit från bostadsrättsförsäljningen hamnar då som förvaltningsresultat i vår resultaträkning över några år. Så att vinsten tar vi hem över tid ändå, fast de hamnar som hyresrätter hos oss istället. Och det gör, vi känner oss väldigt trygga i den modellen. Men som sagt, jag började med att säga att det var ett fantastiskt år för Wallenstam. Så att jag tänkte lämna över ordet till Susanne som får berätta lite mer om exakt hur resultatet ser ut. Ja tack. Vi har haft ett rekordår vad det gäller inflyttningar. Vi har under det här kvartalet, kvartal 4, flyttat in hela 400 lägenheter. Totalt under året inflytt av 800 lägenheter. Och det här ser vi i vårt resultat. Vi har ett förbättrat förvaltningsresultat med ungefär 10% för året jämfört mot föregående år. Vad det gäller hyresintäkterna och vi rensar för de affärer vi gjort under året ökar det med 9% jämfört föregående år. Vilket till drygt hälften beror på de nyinflyttningar som har skett under året och även föregående år. Och den andra hälften beror på den starka kommersiella marknaden som vi ser. Vi har ju våra kommersiella fastigheter i centrala innerstaden i Göteborg. Där vi har en låg vakans och har också högre hyresnivåer. Vad det gäller driftkostnaderna har de ökat något under det sista kvartalet. Och det består framförallt av att vi faktiskt har ett större fastighetsbestånd nu i och med inflyttningarna. Så summa summarum så ser vi ju en effekt av den strategin vi har. Att vi ska sälja ut äldre fastigheter och ersätta dem med nyproducerade mer effektiva fastigheter. Vilket leder till att vi faktiskt redovisar en överskottsgrad på 74%. Vi har också Naturenergi som visar ett bättre resultat på 20 miljoner jämfört mot föregående år. Och det beror bland annat på att vi har effektiviserat våra verk. Vi har ställt upp verken så vi har en produktion som är 8% högre jämfört mot föregående år. Vi har också skrivit ner våra verk med 200 miljoner för det här kvartalet. Och det beror på att det är en osäkerhet vad det gäller elcertifikaten. Vi har värderat dem till 0 nu i vår vindkraftsvärdering, därav vår nedskrivning. Vad det gäller transaktioner så har vi sålt 4 fastigheter under året och vi har också förvärvat 6 förvaltningsfastigheter och också 4 marker för vidare nyproduktion av lägenheter. De fastigheterna som vi sålde under 2017, under den innehavstiden vi har haft dem så har de haft en värdetillväxt på i snitt 5% per år. Och det är utöver det förvaltningsresultatet som de har redovisat årligen. Våra orealiserade värdeförändringar uppgår till 2,6 miljarder för helåret. Och för första halvåret 2017
Där hade vi en starkare fastighetsmarknad då också man kan se det i sänkta avkastningskrav. Det här sista kvartalet har vi orealiserade värdeförändringar på 740 miljoner där ungefär hälften består av vår kostnadseffektiva nyproduktion och den andra hälften av högre driftnetton i våra befintliga fastigheter. Så summa summarum så har vi en väldigt stark balansräkning som vi går in med i 2018 och vi fortsätter att skapa värden. Det ser vi inte minst i vårt substansvärde som är vårt mål där vi hittills under affärsplanens 4 första år har ett snitt på nästan 17% och för året 13%. Och det här är i kombination med nöjdare hyresgäster både vad det gäller kommersiellt och bostäder. Där vi har en ledstjärna att andelen som ska rekommendera oss ska öka årligen och så har det gjort även nu 2017. Så vi är otroligt stolta över det vi redovisar för 2017. Vi känner oss väldigt väl rustade för 2018. Ja, för lång tid framöver. Vi har en stark balansräkning vilket gör att vi kan agera i en marknad där det kommer skapas tillfällen att göra både förvärv, byggen och så vidare under 2018 och kanske några år framåt. Vi har chans att upphandla byggen förhoppningsvis till ett lägre entreprenörspriser tack vare att det kommer byggas mindre under året som kommer. Räntan är en lågräntemiljö. Det kan variera på någon procent upp och ner, men det kommer vara en lågräntemiljö för lång tid framåt. Förvaltningsresultatet kommer fortsätta utvecklas positivt, inte minst tack vare de bostadsrättsprojekt vi har ställt om till hyresrätt kommer göra att förvaltningsresultatet ökar ytterligare de kommande åren. Det är ett sista år på vår affärsplan som går i mål i årsskiftet 2018-2019. Vi kommer i slutet av året att leverera en ny affärsplan, vilket är väldigt spännande att få presentera för marknaden. Så jag ser verkligen fram emot 2018 som ett spännande, innehållsrikt och framgångsrikt år. Så att nu går vi ut, det är målrakan kvar i affärsplanen, så nu går alla medarbetare och verkligen bidrar med det de kan. Så tack så hemskt mycket för att du lyssnade och så ser vi fram emot ett spännande 2018. Tack så mycket. Tack.